नहीं, खोल देता है तुम्हारे पास, गिर जाता। Kan du visa din kullerbytta? Mamma, kullerbytta. Där är från ditt. Kan du visa den? Kommer du ihåg kullerbytta? Kan du göra? Kan du visa Aja Aja? Kan du visa din kullerbytta till Aja Aja? Kullerbytta, kommer du ihåg? Nej, nej. Det kommer inte ihåg. Du kommer på kudden. Det kommer inte göra ont. Du kan göra. Nej. Visa. Inte de här nej. Hårda. Andra håll. Hårt. Ja. Kan du göra andra hårt. Sidan? Andra sidan. Det är inte hårt. Det är mjukt. Det här är hårt. Mm. Göra härifrån dit. Så, gör den. Där. Kan ni det här? Visa Aja Aja din kullerbytta, Ali. Kan du kaj det här? Aja Aja. Du måste vara försiktig, Ali. Hoppa i mitten bara. Annars får du inte hoppa, okej? Okay? Bara hoppa i mitten. Åh! Oh. Jag är lite på kanten.